Skickar ni månen och stjärnorna? Ja visst, men du pratar om att... Men jag förstår inte detta när jag ber er vara här tio, att ni ska stå här nu. Ja men du, alltså... Jag har andra chefer också, Tommy, så att vi ska... Ja men då ska jag prata med dem, men kan du göra det nu? Ja, lugna dig lite. Ja, det är inte så jävla lätt, jag har fått här sedan tio och väntar på det. Ja men hörru du... Du sa att det här skulle börja klockan 11. Nej, det har jag aldrig sagt. Men sätt igång nu istället. Om du tar den tonen så skiter jag i det här, ska jag säga. Nej, men jag tar inte den tonen. Jag är bara lite sur på att du inte gör som vi har kommit överens om. Nej, men vi har andra grejer att göra. Ja, men det har jag väl fattat. Jag är ingen dumskalle. Jag förstår väl det. Jag är på Stora Set på Stormen. Vi har publik där nu. Alldeles strax, klockan 11. Herregud. Det är liksom andra saker också. När vi kom hit och du hojtar till ljuset här och sådär och domderar och så här, är det på allvar allt det där? Eller är... Nej, det tror jag inte. Jag det tror låter att ju killarna... rätt brutalt. Gör det det? Ja, det gör det. Man blir rädd. Lite rädd. Ja, jag skulle bli rädd. Ja. Jag har ju lite rykte om mig när jag var yngre i alla fall att vara rätt svår så att säga. Och det var jag nog också. Jag var nog wild, alltså både privat och när jag arbetade och det, man är som man är, jag har ändrat på det, eller rättare sagt det har blivit stillsammare med åren, men nu har jag ju inte höjt rösten mot någon skådespelare under hela den här tiden och inte heller när jag jobbar med fastighetsskötan och så vidare, så att jag tror att det är ett rykte som jag lite får dras med också. Det här gör jag liksom som en hobby mot dig. Ja, men det kan ju vara en viss fördel för teatern. Om teatern går bra så får ju du lite löneförhöjning. Nej, skojar du? Nej, det gör jag faktiskt inte. Därför vi är jävligt ifrågasatta av både stat och kommun. Snart så gör de NK av Dramaten. Vet du, det här gör vi ju för att vi gillar det, Tommy. Va? Ja. Jag vet, jag älskar vår personal. Men italienare... man märker ditt temperament. Jo, men italienare, om det är Italien, folk blir jävligt upprörda över att... Att de inte hittar sina, om de har en banan att äta så kan de få ett jävla liv. Vad är min banan? Eller vad det nu är. Alltså det är ett sätt att vara, ett sätt att tala också. Va? Och det kan hända att jag har det i mig. Jag är ju inte italienare men jag är göteborgare. Bara en sån sak. Men alla vet att jag är en gammal mellanviksboxare så att ni är skraja någonstans inne. Det är därför vi är skraja på det. Alltså Bosse Högberg, Ingmar Johansson och jag. Nej men jag tror att det är någonting som man har i kroppen och som... Och de som jobbar med mig nu vet ju det, de tar ju det med en nypa salt. Alrik sitter ju där uppe och ler nu i sin himmel. Och vet att han nickar också. Så det är ingen fara med det tror jag, utan de vet att det är ett utslag av vad det nu är. Nervositet eller intensitet och så vidare. Jag pratar mycket. Och jag tror att när jag jobbar med Pinter så säger han att allt prat är en permanent rökridå för vår ensamhet, för vår ångest. Va? Och så att ibland gör vi ju saker som också för att skydda oss, så att säga. Du har inte gjort någonting. Men det var inte speciellt snällt sagt, en stackars föräldralös pojke med galgen bakom sig och fängelset framför sig, hela helvetet gapande under fötterna. Vilket skitprat, du har inte gjort någonting. En snäll liten pojke som du skulle inte kunna skära halsen av en spädgris en gång. Det där är inte sant. Inte sant? Nej, men de smäller dig! Jag vet inte, för det var därför jag slog ihjäl min far! För att han slog mig! Förra tisdagen! Har du mördat din pappa? När du nu regisserar den här som du har haft med dig hela ditt liv, vad känner du? Är det någonting som du känner att du måste tillföra för att göra den här? Ställer du det kravet på dig själv? Ja, ett problem har ju varit själva bearbetningen. Alltså när man tar en pjäs som är 100 år gammal och vill att den ska få ett tilltal på Sergels torg så måste man göra någonting, va? Den är dessutom skriven på en dialekt som ju inte går att använda. I så fall skulle du spela den på någon sorts körndialekt och prata så vidare. Så. Men det går ju inte heller, utan vi har försökt hitta ett tilltal till publiken. Där de både kan identifiera sig lite med de roller som är och samtidigt att det inte låter allt för konstigt. Så att det var ju väldigt viktigt, det jobbar jag enormt med. Därför att det är ofta svårt att hitta det, så att säga. Men jag tycker att vi har lyckats med det. Sen är det stämningen. Jag vill ju
som jag sa, jag vill ju att slå mot hjärtat eller pricka mot hjärtat. Jag vill att folk ska känna någonting. Det är synd och skam när stora starka karar misshandlar sina små barn. Misshandlar sina för... Vad då för någonting? Jag har ju för jävlar haft en ängels tålamod med en in i det sista ensam. I min ålder och ingen hjälp. Det är förunderligt hur ondskan leder en man i fördärvet. Min ondska? Vad fan? Min ondska, är det mitt fel? Jag säger ju att det är han som har fördärvat allting med sina lögner, sitt skit på den förbannade latmanken som bara ligger där på rygg med sin lilla blåvita mage rätt upp i vädret. Min ondska, fy fan! När jag fick en blindtarmsinflammation när jag var 14 år så låg jag på Sahlgrenska sjukhuset. Och då kom Kent Andersson upp till mig och gav mig författaren och skådespelaren Dostojevskijs tre romaner, för att jag hade fått någon infektion så jag skulle ligga där en vecka eller 10 dagar. Och då läste jag Idioten, Bröderna Karamazov och Raskolnikov, alltså Brott och straff, i ett enda, alltså under en veckas tid. Och det förändrade mitt liv. Alltså det var en sorts kalender där, en lucka 25-26 som inte någon hade öppnat för mig förut. Som fick mig att titta in i någonting som jag tänkte att här måste jag, här, i den här världen måste jag vara. En sorts konstnärligt lockrop ifrån Dostojevskij. Men så gick jag på teatern också efter den här Dostojevskij-chocken. Och såg Hamlet med Göteborgs stadsteater. Och då vet jag att när jag gick ut därifrån att jag hade beslutat mig, då var jag kanske 15 år någonting. Sen gick jag ner till killarna som dansade på Vauxhall och så frågade de, var du varit ikväll då? Jag chansade då, så har jag varit på teatern. De skrattade ju så in i helvete, sa vilken då? De trodde att jag varit på någon revy eller någonting, så jag har varit på Hamlet. Och sen hette jag det då, så att när jag gick hem så på natt med det Hamlet och så att de hånade ju mig. Inte på ett elakt sätt, men de tyckte att det var för korkat helt enkelt. Och sen var det bara det. Vad har prinsen för planen för aftonen? Det blir väl som pappa, som en högre fader bestämmer. Mm. Men har prinsen inte några egna önskemål? Jag vill göra som pappa. Nej! Du får inte gå på maskerad! Det blir som pappa bestämmer. Ja, det kanske vore lika gott. Det blir som pappa bestämmer. Men ingenting blir som pappa bestämmer. Numera. Ingenting. Min stackars gosse. Du kan bara kasta dig för mina fötter. Sir, det där har jag hört. Herr Sköderheim, det tycks mig ytterst kuriöst att hans kungliga höghet inte ens kan komplimentera sin far på korrekt fransyska. Det är högligen kuriöst. Prinsen kunde när han gick hemifrån. Där har vi det där igen! Men en Sköderheim, det är inte där och då han ska kunna, utan det är här och nu. Stefan, jag gjorde en kortfilm på mig som gick upp på Göteborgs filmfestival och som handlar lite om, då nämner jag de där killarna då, och då kom ju hela gänget, alla gubbarna. Och tittade på det, de stod utanför när jag kom ut och gick fram, jag har inte sett dem på 50 år liksom. Och det var ju jävligt trevligt att se dem och alltså, säga att Tommy, det här har du gjort bra alltså. Och inte bara det, utan de tyckte då att jag hade skött mig överhuvudtaget. För när jag jobbade på Volvo, det har jag sagt tidigare, så ropade de ju då den dagen jag slutade, sätt på Birgit Bardot nu och så skaffa dig lite, ett par miljoner, så har du gjort rätt va. En kille som heter Lindqvist som var chef på lager som skrek det. Och jag gjorde väl inte det med Birgit Bardot, men jag träffade några andra i den klassen i alla fall. Och sen fick jag det skapligt också ekonomiskt. Så att de var nog lite missnöjda med mig med att de hade riktat in sig på Bardot, men jag får försöka rätta till det.
Men jag fick ju det hemifrån. Min pappa sa det att du kan inte syssla med teater utan du måste syssla med saker som gör att människor, de som inte har någonting får det bättre. Han såg det som en sorts självklarhet. Han åkte själv till Spanien och krigade. Och mina kusiner var med Castro när man trodde att det var det rätta så att säga, på Kuba. Så att det är klart att jag alltid haft det med mig och då är det ännu svårare. Det är omöjligt för mig att prata skit. Att jag har ju fått kontrakt där från Hollywood att jag skulle bo i Los Angeles och jag ska vara tyska ubåtskapten och sånt. Och så tjänar du en jävla massa pengar på. Sydow har väl dragit in en kanske 150 miljoner spänn. Han har ju inte bara gjort tyska ubåtskaptener men de är ju väldigt populära då bland när vi ska jobba internationellt. Och det är så jävla corny att det skulle vara någonting att bo i den här ursäkta, fula stad Los Angeles. Och göra lite blandning då av tyska ubåtskapten och lite annat smått och gott. Och bli väldigt rik på det och att det skulle ha en sorts poäng i livet. Men du menar att du hade kunnat jag hade kunnat ha just haft de där 150 miljonerna. Men du valde bort det? Absolut. Därför att jag har inte gått in för mig. Jag har väl någon mån strävat för att inte bli för rik och inte bli för känd. Därför att om du blir för känd, om du blir känd här hemma som Lennart Hyland och Tore Skogman och så kan hända. Men jag ser det som en... Jag har ju träffat de här kända som alla tycker om. Att jag skryter lite med Nicholson och de här Jack Nicholson. Och när jag är hemma så de frågar om vi ska gå ut och käka så sen vi äter hemma istället. För han tycker att det är jobbigt att gå någonstans där folk ska fram och sånt där. Hans roll i livet, den är invalidiserad på det sättet att han inte kan vara som en vanlig människa. Och Widerberg sa, åk tunnelbana för helvete. Sånt. Men kan du vara det då? Ja, det kan jag vara. Därför att det är inte samma stjärnglans över mig som Jack. Men om man är med för mycket, i och med att du har sökt mig i flera år och kommit så har det är Stina Dabrowska också. Det är många som vill att man ska prata i tv. Jag behöver ingen publicitet. Därför att de som är i det här jobbet vet vad jag står för och vad jag kan och så vidare. Så att jag, däremot vill du inte ställa upp alls? Nej, därför att jag ser liksom ingen riktig poäng med det annat än kanske att det är ett jobb då som... Jag tycker det var kul att ni var intresserade av pjäsen och sånt här va. Men och att det där med att bli för, de där kontrakten från Paramount, det var ju mycket pengar och sånt. Men grejen är då att som jag sa tidigare, att jag tror inte att det är så bra att bli för rik. Alltså jag kan tycka att det är jävligt konstigt att ha för mycket pengar. Det finns något sjukt i tiden när det gäller att identifiera en sorts framgång eller en sorts livsform och att det skulle hänga samman med att man har mycket stålar eller mycket pengar och att man, ja, att man står mycket i tidningar och sånt där. Det är helt förvridet för mig. Jag tycker det är tragiskt. Din pappa sa ju till dig att om du ska bli nödvändigtvis bli skådis, då ska du bli bäst. Mm. Tycker du att du lyckades med det? Mm. Nej, men jag tycker när man hör bäst så låter det knepigt på något vänster. Va? Men, man kan inte låta bli kanske vid något skeende i sitt liv att undra var man ligger någonstans. Va? Så jag åkte ju till Amerika och tittade på grabbarna där som filmar mycket Pacino och De Niro. Bjöd in mig på just en teaterrepetition som jag var på. Han var ju, det där hade jag ju liksom gjort bättre. Nej men det är ju så, man ser ju. Så att i Sverige får vi ju inte säga så egentligen att vi är något va. Men jag är ju det. Därför att om jag inte skulle veta det efter 50 år då är man ju inte klok. Alltså då står man ju och dillar på ett annat sätt och gör sig till på ett annat sätt va. Och sen tittar man i Tyskland på Bruno Ganz och man åker till England, tittar på Finney och de som spelar de stora rollerna. Och det är inte så jävla många prestationer. Jag har ju inte sett allt givetvis. Men jag menar, jag har åkt och tittat på de där killarna. Det har blivit så i teaterresor som dominerar då i England och i Amerika och i Tyskland. Och som jag kan bedöma det så är det inte så jävla mycket som jag inte skulle gjort bättre. Och det kan ändå att jag har fel. Va? Men jag, om jag ska svara det ärligt så och det där har ju lite med alltihop att göra, med kunskapen, med viljan, med... Det är många som frågar vad det är som gör en skådespelare som kommer in på scen, att man liksom tittar på henne eller honom. Va? Och jag tror att det är flera omständigheter. En sorts utstrålning, det är utseende, det är
humor, det är sättet att röra sig, det är en sorts timing, det är, vilket allvar där finns. Det är liksom ett fång av pärlor på något sätt som gör att det blir väldigt speciellt. Va? När man ser en skådespelare som De Niro på scenen, jag har bara sett en grej han har gjort, det var en repetition, så det är jävligt orättvist, men jag kan inte låta bli att tänka på den då. Då vet jag ju att han preparerar sig och bestämmer väldigt mycket av takten i de filmer han var med i. Det är ett par saker som han liksom retar sig på i livet. Jag och han skulle gjort en film som heter Once Upon a Time in America. Och det var Leone, en italiensk spaghettivästern, är orättvis att säga, för han är en jävla bra regissör. Men han var varit kär i mig då på 60-70-talet. Så han sökte mig jävligt mycket och vidare så, du måste tala med italienarna. Så han, du kan inte vara sån här, jag hade några tjejer som jag hellre gick iväg med då. Men till slut så träffades Leone och jag i New York och sen så kopplades jag in. Och för en lång historia kort så skulle jag och De Niro spela de två killarna i. Och vi hade ju många möten och sånt. Och Leone brydde sig inte om att jag talade den engelska som jag gjorde, som ju inte alls var av den kvaliteten. Och då berättade, eller då sa De Niro vid en lunch att då måste jag åka upp andra eller tredje åren så då öva. Då frågade jag till slut, vad är det du ska öva för något? Och då sa han dialekten. Och det var ju liksom som att sticka en nål i en ballong för mig. Va? Och då sa Leone, så han talade så dålig engelska själv, så Bobby så kunde inte säga och så vidare. Men han sa inte det elakt, utan han gjorde ju det verkligen. Han hade en oerhörd ambition. Och sen rann det där ute i sanden tyvärr. Därför av det skälet kan jag tänka mig. Av språket alltså. Ja, jag backade väl inte, men jag kände när jag lämnade New York, det sista mötet jag hade med De Niro, att han hade någonting. Han såg lite ledsen. Han såg ut som man skulle vilja säga någonting, men det sa han säkert när jag hade åkt, att det går inte. Och då tänkte jag att om jag skulle göra Vi Mastuxpojkar i Göteborg och Robert skulle komma över hit och spela en av de grabbarna och jag skulle säga att jag ska åka upp och öva lite på göteborgskan, då hade han ju åkt hem. För han kan ju inte lära sig göteborgska. Nej. Han kan inte spela på svenska, men han kan framförallt inte lära sig göteborgska. Så det är någonting. Det är någonting som är synd med den här amerikanska drömmen, att man inte kan göra de där riktiga rollerna. Va? Du sa att det inte var alldeles givet, som jag tolkar, att man är född till skådespelare. Nej. Eller hur? Det sa du inte, att man måste vara född till skådespelare. Nej, jag vet inte. Det men där. Måste man ha en erfarenhet, alltså någon slags R i sig, eller någon som du uppenbarligen har lätt att ta fram, någon smärta eller så? Ja, jag tror att det är så med konsten att det är en sorts resonans av sorg också. Nu tror jag att alla människor kanske mer eller mindre har det, men det är svårt att förklara. Alltså att, jag beundrar Miles Davis till exempel när han spelar en låt. Varför han trycker ner precis där? Och det är det, just att han måste trycka ner precis där, att tonen blir så lång. Det går ju inte att analysera det, utan han bara väntar på en impuls inifrån som gör att han spelar så vackert. Men du vill göra ett par gubbar ja, till som det vill jag. Jag måste göra det. Varför? Jag vet inte, jag är inte riktigt klar med det. Och jag kanske har lärt mig någonting på de här åren som jag skulle vilja se om det kunde blomma ut, om det fungerar. Va? Det är som att ha en trumpet under sängen, alltså, den ligger där. Va? Men blir det då ett ruggigt tryck på dig själv om du nu ska ja, det gå tillbaka? Det. Mm. Men det hör till liksom. Jag får ha en reserv, Hildvall får stå i kulissen och hoppa in om man inte tycker att det svänger. Men jag har också varit inne på annan sak, och det är ju det, när du ändå nämnde det med familj och så, att få barn alltså. Därför att det har jag längtat efter så oerhört länge. Då det där talar ju inte vi män om, men till slut blev det så för mig att om jag såg en gravid kvinna med man komma hem till oss och så här fick jag nästan, om inte ångest så fick jag. Jag blev liksom, det var tungt. Vad tänkte du? Nej, jag tänkte att jag måste ha barn. Och varför måste du ha barn?
Ja, därför att jag kan inte förklara, man kan inte förklara allting med ord, men det är en längtan helt enkelt till, och jag fick ju rätt också, för barn är ju så att säga, barn gör ju att man, jag känner mig aldrig ensam mer. Och att jag inte talar om Monica och så, det är en annan sak, för att med en kvinna så kan man uppleva fantastiska saker och gör, va? Men med barnen är det den där känslan av att aldrig mer vara ensam, den känslan av att alltid, som jag har haft med mina barn de här 10 åren, alltid få kärlek. Och kunna ge kärlek en sorts kontinuerlig, en kontinuitet som, nu är jag ju väldigt barnslig och tycker om att röra mina barn och leka mina barn och sånt. Men jag vet att jag hade vissnat som en blomma utan vatten om, jag hade inte klarat av så att säga att det spelar ingen roll och det är så bra ändå och så vidare. Va? Utan det hade jag lånat eller köpt eller gjort någonting. Men för mig, och det där är olika människor, för mig var det, ja, det var det viktigaste. Och du ser ju hur goda de är. Det är, berätta om dem. Det är Rakel, busen, och så William, världens bästa kompis, och så Beata, som har samma humör som pappa. Man är ju osäker klart när man regisserar hur det är och vad det är. Är du också det? Nej, men jag tycker då på något sätt att jag kan se att det här är någonting, va. Och jag tar ju in kompisar och jag tycker på något sätt att de jobb jag har lämnat ifrån mig, jag har ju tyckt att allting går att göra bättre. Men jag kommer ihåg att när Ingmar hade satt upp Drömspelet på Dramaten, så det var ju en sån här världsberömd föreställning då, så åkte vi ut på Djurgården och promenerade och så satt oss på en bänk och sa han, du, jag skulle vilja veta vad du tyckte om Drömspelet. Har du sett den? Sa han. Ja, sa jag då. Och vad tyckte du då? Ja, och så, jag tyckte den var bra då, men jag sa, jag tyckte att den var bra, allting fanns, alltså du är så jävla duktig, alltså all scenerier och allting var så jävla bra, men för mig blev det den föreställning jag i alla fall såg så till honom. Jag säger nu för fan, det blev liksom som det var en hinna, sa jag, emellan där vi satt där ute och är du inte jävla idiot, vadå för jävla hinna, för ingen hinna, han blir väldigt upprörd, va? Så, fy fan vad det är för dumheter, hur du, det där jävla dödsnöket om hinna, så du, det kommer du inte körande med, men vad fan jag menar, så jag bara tyckte det, men det fanns fan ingen, det var ju jävligt bra, så han blev ganska upprörd och så vi la ner det projektet. Och sen repeterade jag en pjäs med Acke Dyberg och några som var med i Drömspelet, och då skulle den läsas in, för Sydow skulle filma och Allan Edwall skulle in, eller tvärtom. Och så repeterade jag med Acke då. Så sa jag, tack, hur går det då med... Nej, men vi repeterar ju med Ingmar också, sa han på kvällarna. För att vi ska ju repetera om Drömspelet. Och hur går det då? Ja, men det går ju kanon, sa Acke. Det är ju fantastiskt. Det är bara att han går där ner och snackar om att vi har någon jävla hinna som vi måste ta bort. Och då sa jag, det kan inte vara möjligt, Acke. Kan du säga det? Nej, men han har ju inte sagt. Han har ju tyckt det var kanon. Men nu säger han, vad fan, vi måste ta bort hinna. Och jag tänkte, jag vet inte om jag drömde det, men jag tänkte, kan det vara möjligt? För då har han suttit där ute och lurat. Och så har den där jävla hinnan, som uppenbarligen inte fanns, och vi kan att jag hade sett fel. Vad är det för jävla hinnan? Så Acke sa, vi vet inte vad vi ska göra. Han bara snackar om att vi måste ha bort hinnan. Vi vet inte vad fan han menar. Ja, det är mitt fel. Sa inte jag Acke, utan jag tänkte, det här får vila. Vad jag vill säga med det är att ingen är säker på målet. Ingen är riktigt bergis på om vi har hinna eller inte. Tack Tommy för att du ville ställa upp. Tack själv. Efter 4 års jobb. Nej, men jag har haft lite dåligt samvete för det faktiskt. Därför att du har varit så ihärdig och jag gillar dina intervjuer. Och jag tänkte att det skulle bli någon gång, men det var skönt att det blev av till slut.